12 28 förkorta så långt som möjligt. Ska jag titta på A? Då fick jag den där. Okej, då. 6 addera med 2x, dividera med 9. Subtraher med x upphöjt till 2. Här, faktor på den här är 3 och 2. Och den här är, ni vet redan, 2x. Så vi har 2 som är gemensam faktor. Så har vi 3 addera med x. Dividera med kvadraten. Båda är kvadrater. Och sen subtraher emellan. Så har vi 3 addera med x. 3 subtraher med x. Så får vi, den här blir 1. Så har vi 2 dividera med 3 subtraher med x. Så har vi b. 5x upphöjt till 2. Subtraher med 5 dividerar med x subtraher med 1. Aha. Och då kan vi konstatera att det här är 5 som är gemensam faktor. Så har vi x upphöjt till 2 subtraher med 1 dividerar med x subtraher med 1. Och då kan vi använda konjugatregeln. Omvänd. Så har vi 5 subtraher, multiplicerar med x och x addar med 1. X subtraher med 1. Och den x subtraher med 1. Jag grupperar så att den och den kan jag dividera. Då blir det 1. Så har jag 5. X addar med 1. Jag vet inte om er bok har skrivit 5x addar med 5. Ska kolla. 12 och 28. Det var det första som de har använt. De har inte använt på det här sättet. Okej. Okay. B. Så. C. Är vi nu? Är vi x upphöjt till 2. Addera med 2x. Addera med 1. Dividera med a upphöjt till 2. Nej. X plus 1 ska det vara. Varför det a? Därmed 1, dividerar med x plus 1. Det här är en kvadrat, den här är kvadrat. Du har 2 gånger den. Så har du x adderar med 1, x adderar med 1. Det är omvänd kvadreringsregel. X adderar med 1. Så att jag kan dividera dem, de blir 1. Så har jag x adderar med 1 som är svaret då. Ska vi ta D? Vad säger D? X upphöjt till 2 subtraherar med 8x addera med 16 dividerat med x subtraherar med 4. Det här är en kvadrat, alltså det här är 4 upphöjt till 2 och sen x upphöjt till 2 gånger 2 multiplicerar med x. Kanske det är bättre att jag skriver på det sättet. Så att ni ser. X multiplicerar med x. Här är det 4 multiplicerar med 4. Som här i mitten så ser ni att jag har negativ 2 multiplicerar med 4 multiplicerar med x. Så jag kunde hitta 8x där. Det betyder att jag har exakt samma som jag gjort i C. Jag har omvänt, vad heter det? Kvadreringsregeln. Så har jag x subtraherar med 4. Sen x subtraher med 4. Dividera med x subtraher med 4. Så att den här blir 1. Så har jag x subtraher med 4 som svar.